I augusti 1992 fick Ian Gillan återveta att han var välkommen tillbaka till Deep Purple. Sättningen med Turner hade inte fungerat. Trots att många hade påbörjat inspelningen av ett nytt album så smiddes planer på att byta ut honom bakom oss. Nämen, Anders Tengner. Kommer du att störa här nu? Vad gör du egentligen? Jag sitter och läser in ljudboksversionen här av mina memoarer med Access och Larias. Som vi släpper ut nu i lite omgångar, kapitelvis. Jag har gjort Kiss och Guns N' Roses tidigare. Och nu läser jag in Deep Purple. Som då infattar både Gillan, Rainbow, Whitesnake och Glenn Hughes. Så det är ett väldigt stort kapitel. Wow, du har ju haft en väldigt stor framgång med den här boken. Han har ju sålt som smör har han gjort. Ja, precis. Och inte bara du har återaktualiserats. Det har ju även hårdrocken som stort. Man ser ju den varje dag på tv, tycker jag. Mm. Olika historier och annat. Ja, alltså, varför tror du det är så? Hårdrocken är just nu den enskilt största musikstilen i Sverige. Och nästan internationellt. Det är den som drar mest folk till festivaler. Och det finns flera tidningar, det finns flera radiostationer som bara sänder hårdrock. Det är ju helt galet att man kommer från en musik där man fick slåss för att höras till att vara det som familjerna går tillsammans med barnen och tittar på som så stora jippon. Liksom. Det blir folkmusik, det blir vår tids folkmusik. Det är fantastiskt. Har du några speciella små anekdoter från just den här novellen? Eller vad vi ska ja, jag läste just en grej här om, Ian Gillan, eller om Richard Blackmore som är rätt rolig faktiskt. Jag var den enda journalisten som blev inbjuden att göra en intervju med honom 1988. Influgen till Tyskland. Och under intervjun så somnade jag. Så han fick skaka liv i mig när jag satt där och sov. Ohyggligt pinsamt. Men hur kom detta sig då? Jag var full och trött och hade kommit precis från Los Angeles. Jag hade suttit och supit med John Norum på planet. Och så var det här mitt i natten, så jag hade inte sovit på 2 dygn. Så jag bara satt och somnade. Jobbigt. I övrigt då, vad jobbar du med just nu annars? Annars så lägger jag ner all tid på att göra research och en stort antal intervjuer med människor som var nära en viss Yngwie Malmsteen. Yngwie Malmsteen, den absolut första riktigt djupgående biografin om Yngwie, kommer under hösten 2012. Perfekt!